vila. Han är som skapt för sol och vår. Han är en gudagåva, en småstads Casanova, som tar långt mer än vad han får. Ja, titta där, där kommer han, Tom Cruise och Costners Beverman, kvarterets lille store Don Juan. Ja, han har charm och frenesi, en rädd får blick att drunkna i. Han är så ogift som en karl kan bli. Av choklad.